Ja, stor förlust idag, 0-3. Thomas, hur känns det så här direkt efter match? Nej, det är surt. Vi kommer inte upp i vår kapacitet och det har vi inte gjort riktigt på några matcher nu. Utan vi måste komma tillbaka till våra grunder och spela enkelt. Varför kommer ni inte upp i er kapacitet? Ja, jag vet inte. Det var väl säkert många som försökte, men jag tycker att det såg väldigt tafatt ut. Ingen som, ja, vi hade ingen offensiv alls. Jag tycker de kämpar ner oss totalt. Varför tror ni att matchen blev som den blev? Nej, de kom ut stenhårt och kändes som inte, vi var inte där riktigt som vi måste vara. Och vi måste jobba ner motståndarna och vara med och spela 60 minuter. Kan det vara att ni har helt olika tabellägen? Ja, jag tror inte det, men det sitter väl kanske i bakhuvudet, jag vet inte. Men jag försöker jobba stenhårt lika mycket, men jag vet inte. Det kan vara det. Nu har ni träffat fansen här efter matchen. Hur viktigt är det? Ja, det är väl klart viktigt. Vi vill ju ha hit så mycket folk som möjligt varje match. Och även de som inte brukar ha mycket publik på det. Så det är väl viktigt att få komma ut och träffa fansen också. Känner man sig besviken efter en sån här match mot just alla i publiken? Ja, det känner man. Man har inte gjort något bra jobb så att man får väl skärpa till sig. Nej, men det är inget roligt. Man vill ju vinna alltid så att det var väl ingen bra match av oss. Ni får lova en personlig sak var borta mot Almtuna. Vad lovar du? Så ska jag ge mycket energi. Conny? Att du ska göra minst ett mål. Tack så mycket. Lycka till.